Ja, det var en rolig tid. Det var min bästa tid i livet. Det var moppeåldern. Frihetskänslan. Strunta i skolan. Ja, vi åker moppe istället. Nej. Helvete då. Ska jag försöka springa igång lite? Brukar funka bättre. Hallå, hallå! Ja, men tjena Douglas! Hur är läget? Jättebra, kul att se dig igen. Vad mycket mopeder du har dragit fram här. Ja, men det är ju... Det är roligt. det är en fröjd för ögat, va? Det är en hobby man har här, så att det är jättekul att skruva och mecka lite med det. Men du har mycket synapp? Ja, jag har några stycken. Jag har inte så många egentligen. Jag har 1, 2, 3... 4, 5... 6. Sen har jag väl ett par delar också som jag kan bygga ihop då. Ja, säkert 3 till om man säger så. Sen har jag byggt en till grabben som man fick då. En sån där 80-talare. Men den har varit fin. Den 5-växlad 70 kubikar på. Går jättefint. Och... Ja, det är kul det här. Vet du. Det är riktigt kul. Du äger inte alla som står här? Nej, det gör jag inte. Men ett par till i alla fall. Här har vi då en gammal syndapp, tidig 60-talet tror jag. Jag kan inte årsmodellen riktigt, men det är en kompis här. Det är hans farfars. Helt orörd. Han fick den precis som den är. Och han ska inte röra den förutom att tvätta den, hoppas jag. För det har han ju inte gjort på länge. Men den är ju jäkla fin. Jag tror inte den har gått så långt heller faktiskt, om jag ska vara ärlig. Men det är lite rolig moped faktiskt det. Och det är kul att man kan bevara det så där. Originalskikt och ändå oförstörd. Väldigt fin är den faktiskt, för att vara så gammal då. Det här är då Eriks, en kompis här nere. Och det är en 75-76 kan man säga. Det är lite, den är inte helt original den där. Ja, det smittar jag så också. Det tror jag var mitt fel faktiskt. Så han fick köpa en synd upp och göra ordning den. Ja, den funkar nu faktiskt. Den funkar bra. Varit med lite här i Team Syndapp, vår lilla klubb här som vi har. Gjort ett eget märke till då. Vi är några stycken galningar som vi har döpt oss till Team Syndapp. Det är en 80, 81, 2 kanske. Till och med 83. Den, jag är inte så jäkla duktig på den där. Men det är en 80-talare i alla fall. En KS50. För vi fick reda på att Syndapp skulle komma med en ny modell. 77 då. Och då kom den här fula 529-ramen modellen då. Som man tyckte var jätteful och bullig tank och allt sådär. Fast nu tycker jag de är snygga liksom. Men... Jag kommer ihåg att besvikelsen var jättestor alltså när den kom ut, för den var en helt annan mopper tyckte man. Men ja, det var mitt tyckte, men vissa tyckte de var finare, men de flesta var nog besvikna. Men nu tycker jag de är roliga, det är egentligen en bättre, stabilare mopper. Här har vi min första moppe som jag byggde. Det är en Syndapp KS50 egentligen, fast jag byggde en liten Syndapp Hotra med en annan motor på, lite större. Så jag har gjort lite special med en sån här busmoppe som man ville ha när man var liten. 125 motor på naturligtvis. Luftkyla 125er, riktigt fina är de. Maffiga de där motorerna tycker jag faktiskt, de är riktigt häftiga. Det egentligen heter en GTS50 i Tyskland med det här lykthuset. Vi hade inte det här i Sverige, det här är typ 125-mans 75-76 årsmodells lykthus. Bakom dig där har du de lykthusen som satt på våra moppar här i Sverige. Då såg de ut så där. Men man ville ju ha då 125 instrumenteringen, 125 handtagen. Jag har till och med satt på blinkers där, det är väl lite överdrivet kanske, men jag ville att allting skulle funka då. Och så en 125 motor, det är ju med att den heter GTS50 och sen att det var en 125 på då, så döpte jag om den till GTS125. Så hade jag faktiskt en kompis, hans fru var ju sån här reklamtjej och jätteduktig, så hon fixade det här typsnittet, 125, det fanns ju inte, så att den här texten fanns. Det här är ju 76-ans utgåva. Och då fixade hon om det här GTS 125 till mig, i samma stuk eller vad säger man. Nej, för fan rulla igång. Jag får alltid rulla igång med den här maskinen, känns så. Nej, vad fan!
Han låter en luftkyld Synap. KS-25. Svintakt. Det ryker bra ändå. Den här ska jag ju sätta på den där. Den ska uppgraderas lite, tänkte jag. För det vill man ju gärna ha en kromantang på. Här ska jag på syndaptikaler och där också. Då. Och då tänkte jag att den ska sitta på den här första som jag gjorde ordning här. Då. Det blir snyggt med kromet. Och, det. Och sen åker den tanken över dit, tänkte jag. Vad tror du om det, Douglas? Det är väl jättebra. Ja. Vet du, den där ramen är hos min lackerare. En nära bekant som Åke Bergstedt på Lidingö Bilackering. Det är han som har målat alla mina projekt i princip. Och det var där att lämna 125-tankarna, tror jag det var. Och lite delar. Och då, bilplåtslagarna kom ju dit med jobb då, som de skulle måla åt dem. Och då var det en bilplåtslagare där som, vad fan har du syndaptank där? Vad fan, där åkte jag då? Så började man ju snacka naturligtvis. Och jag har nog kvar lite grejer, det ligger nog, fast vi har flyttat därifrån, men det ligger nog bakom växthuset där. Där ligger nog en ram och lite grejer till så här. Jaha, fan, får man åka dit och titta så? Ja, men gör det, säger någon något, så hälsa på mig bara. Så de hade flyttat därifrån. Jag får ju dit direkt, vet du, efter kaffet där. Och så hittade jag den där ramen. Så jag blästrade upp den och lagade upp lite småfel på den. Så ja, den är som ny. Det är kul att väcka liv i gamla grejer som utdömda. Alltså de blir ju lika fina som en ny när man blästrar dem i ordning. Då, så att. Och det blir en moppa av den faktiskt. Men den där ser jag fram emot att få igång snart. Det blir ju så här, ni vet, när man målar något så gör man alltid lite extra. Så den här hade jag ju liksom, det här var målat samtidigt som det där. Extra sidokåper, bakvagga. Jag har till och med dubbla uppsättningar med kåper. Ja, och banankåper så här och. Banankåpor? Jo, vi kallar dem här för banankåpor. De här som sitter här, vet du. Jag vet inte varför de kallas för banankåpor. Och de här nere kallas för tårtbitar. Det är väl bara för. Men de här kallas för banankåpor. Men du ser vad snyggt det blir med blått och svart. Jajamän. De fanns då 76 i röd, orange, röd och svart. Då kallar vi dem för tjejmoppar. På den tiden. Fast nu tycker vi att de är skitfina liksom. Men den här blir svartblå istället för svartröd då. Men vad är det för baklampa på den där? Ja, det där är faktiskt, jag vill kalla det för KS100 baklyse. Första 70an som kom, alltså 125an, var en 10 hästars motor på. Och då var det där baklyset på den 125an då, då. Och det var vår 125. I Norge var det, kallar de för KS100. En 100 kubikar alltså. Men i Sverige gick den som en 125a. Vi hade väl olika regler på det där med kubiker och grejer och bromsar större nav och vi hade alltid små nav då, men norrmän hade stora. Vi har en 73a KS125 där som har fallit ur registret, men jag har gamla nummerplåten och har gjort första ursprungskontrollen på den. Den ska in i registret igen då, men den har stannat upp lite grann tyvärr. Jag gjorde ordning den samtidigt som en 76a KS125 original, den är inreggad allting. Det var den när jag köpte den också. Jag jagar land och rike runt på reservdelar och sen får man inte vara för blyg. Va? Så jag skulle inte med ekonomen komma ihåg. Och då snackade jag där, det var några bilgrejer jag skulle köpa. Och sen kom vi in på det med moppar och grejer, så frågade du, vad fan har du gamla moppedelar? Ja, jag har nog en cylinder, sa han. Om inte farsan har kastat den, då fick jag ju panik. Så att han fick ringa honom direkt. Då hade han hade cylinder, förgasare och topp. Men då hade han kastat det andra, men i cylindern fick jag köpa av han. Billigt liksom. Så det var ju kul. Och den använde jag idag. Men då hade han en kompis som ägde de här. Och de var ju ommålade i marinblå och svartvit. Och, ja, de var riktigt fula var de. Men nu är de liksom i, som de ska se ut, i originalskick då. Nya fällbana, ekrar, ja allting. Fräscha bromsar och nya stötdämpare och. Det här är då en Syndap KS125, 76ans årsmodell, original. Jag har ändrat lite grann på den här. Jag har kapat blinkershållarna, för de sticker ut ända hit normalt. Så jag har nog tagit bort en 7-8 centimeter på dem. De var så jävla långa så.
Framförallt när man ska av och på så brukar man ju sparka av dem där bak, vet du. Så de är också kapat då. Så jag gör min egna då, såna här fästen i rostfritt, tigsvetsat, polerat. Det är också en sån här skada man får. Men den här är jättetrevlig att åka på faktiskt. Det är en, som att sitta i soffan hemma nästan när man kör. Går fantastiskt bra. Ja, 73an då, så var det ju orange ram och bakvagga. Sen 75-76 då kom de med svart ram. De ändrar lite detaljer. Limpan är lite annorlunda om du ser det där. Och baklysen är också lite annorlunda. Det sitter inte på den där riktigt. Men lykthusen naturligtvis då, och instrumenteringen. Men annars är de väldigt lika. Så det är inte så jättestor skillnad på dem. Det är 75-76 instrumenteringen. Om du tittar på det lamphuset så har du hastighetsmätaren. På den här modellen då så bytte man till de här. Sen då, jag har den blindpropp. Här ska tändningslåsen sitta. Men då, här satt ju hastighetsmätaren på 71-72 då. Sen 73 kom de där andra varianten och 75-76 är den här varianten också. Det där är min lilla turnémoppe. Den har jag inte gjort i ordning. Det var en moppemotor på den där. Så. Men vi har varit i Balkan och åkt 140 mil. Jag och mina polare i vårt lilla team Syndapp-gäng. Sen var vi till Italien sist och åkte 140 mil cirkus. Men då satte jag på en vattenkyld 125 mot. Det är jätteskön att köra faktiskt. Mycket skönare än luftkyla. Fast cylindrarna ser inte lika roliga ut. Det är en helt annan gång på dem. Mjukare och känns som vridet är lite bättre till och med. Men ja, det kan vara inbildning. Men. Nej. Helvete då. Ska jag försöka springa igång lite? Brukar funka bättre. Syndapp, vattenkyld, 125. Den där köpte jag med en kompis faktiskt. För när vi skulle till Balkan var det. Vi har ju ett år på så jag hinner bygga. Den där som stod där tänkte jag skulle hinna göra klar åt det, och ha den som Balkanmoppe. Men sen jobbar man så mycket och man hann ju inte mer. Så stod vi bara och pratade. Då hade han sålt den här till en kille, men han kom ju aldrig att hämta den. Han hade inte betalt den. Ja, vad fan, den där kan väl jag köpa? Kan du inte ringa och fråga han då? Om han inte vill ha den då? Ja, men jag har ju lovat han den redan. Ja, men ring då snälla. Så gjorde han det i alla fall. Och då sa han, ja men jag hinner inte. Så låt han köpa den. Och så, då tänkte jag, men då köper den. Slipper jag skruva ihop en ny. Och så bytte motor att den lite kraftigare då. Ja, då tyckte jag att det var en befrielse. Då hann jag ju med den här resan då i lugn och ro då. Hyfsat lugn, fast så var det inte i alla fall, men för den motorn jag köpte till den var ju totalt skrot. Alltså det var ju spräckt block som gick ju på oljeblandad soppan. Den tog in växellådsoljan. Det skulle jag sett. Det var som ett ånglok bakom, alltså det var helt sjukt. Men tack och lov så hade jag en reservmotor så jag fick ju byta den två dagar innan vi skulle åka då. Det här är en KS80 från början. Då sitter nog de här kåporna på. Jag tror det var tillval. Du kunde nog köpa det till din KS50 upp till 84, alltså med det fyrkantiga lyset då. Men jag gillade inte de här kåporna förut, men nu tycker jag de är balla faktiskt. Så jag kommer nog göra ordning här. Kanske blir grön. Grönmetallic. Det är en snygg färg som Syndapp har. Här får man veta av sin hovleverantör då, om man är trogen kund. Det här är en sån här KS. Den heter KS50 Watercool, en tysk variant. Den fanns inte i Sverige. Det första man ser är att limpan är lång. Det hade inte vi här. 125 cockpit. Men min den här första som jag gjorde, GTS50, den var ju inte vattenkyld, den var luftkyld. Men den här gröna färgen tycker jag är så himla fin. Så den kanske blir det på den här 529 där. Med vattenkyld 125 motorn på. Men du ser den här tanken som jag visade dig där. Och det är ju snyggt alltså. I Tyskland hade de alltid kromade i princip, men jag hörde en rykte om att det var så att de som inte var bra krom målade man och så gick det på export. Om det stämmer vet jag inte, men det är mycket troligt för att när man sitter där så gnider man ju bort färgen vid pungen där nästan, på sidorna där. Och
Då kom det fram krom och det vart man ju äldre lågor och så köpte man ju bums. Och så bumsade man av en sida och den var jättefin. Sen tog man andra sidan, ja, det var ju slipmärke där då. Och det var ju tecken på att de förmodligen målade de som inte varit bra krom. Och så gick de på export utomlands då. De lurade oss. Ja, fast det var väl... Det, ja, jag vet inte om de gjorde det egentligen, men det var väl ett sätt att bli av, alltså, kroma om den. Då skulle det avkromas och allting, så det var nog billigare för dem att måla dem. Men det är en himla fin färg, så att det gör väl inte så mycket, men man vill ju gärna ha en kromad tank, så är det. Allting är ju omklätt och fint liksom på den här. Den här har jag ägt förut. Som sagt, jag fick ju köpa på mig en massa objekt. Man plockade lite delar för att få ihop en. Men den här fick en kompis till mig här i garaget ta över. Eller han köpte den billigt då. Så vi har plockat ihop den här. Och det här är en 71-ans KS-125. Första rörramen som kom, om vi säger så. Den är inte helt färdig, tyvärr. Ja. Men han har en splitter ny tank som han får ta på som är nästan omöjligt. En originaltank. Numera tillverkas de faktiskt, vad jag har hört. Nytillverkade. Och han har en GS-motor på, det är en crossmotor. Syndab hade ju crossar också då, så de körde ju mycket med. Sen finns det en modell som heter MC också. Jag undrar om inte det MC är crossvarianten och GS är landsvägshojen. Typ enduro eller vad man ska kalla det för då. Inreggade som man kör på gatan med. Här har du den här GS-motorn, crossmotorn. Det man ser då på att kicken är annorlunda, sen är kickkåpan upp sågen här då, på de här modellerna. På de andra så sitter kicken lite längre ut och så är det en heltäckt kåpa för drevarna här då. Varför man har gjort så vet jag inte riktigt. Kanske om kedjan hoppat var lätt att få på den igen när man var ute och tävla. Så brukar crossdövlar lite fetare så är det en annan växelförare på som går upp lite då. 71 har ju målade stänkskärmar medan 72 har kromade. Jag undrar om inte 72an är den finaste egentligen. Den är riktigt fin. Alltså med kromet där, då blir den väldigt fin faktiskt. Det är samma det här, det är liksom upplästrat. Fan, det blir som nytt. Man byter alla bussningar, nytt och fint. De blir ju faktiskt bättre än fabrikstillverkade när vi har varit på dem. Vi är ju så störda liksom, man kan ju lägga ner hur mycket tid som helst på en liten detalj. Medan de, där ska ju produceras, det ska ju gå undan liksom. Och, man kan ju bara ta en sån här liten detalj som... Som jag inte förstår egentligen att synda. Nu är det helt slätt här, men original så har man en svetsskarv här. För de har ju liksom skarvat ihop de här två. Men jag brukar alltid slipa bort det här. Så det blir jämnt och fint. Man ser det härifrån egentligen. För det... Så där såg det ut runt om. Och det är såna här små grejer man kan störas på när man är nörd. Nytt och fint. KJ Tools. Han tar hem sånt här. Det blir jättesnyggt när det här kommer på så här. Ska ju sitta där då. Så där ungefär. Det är en liten annan strut där bak mot vad jag har på 75-76 där borta då. Där har jag en Crescent Compact. En trevlig liten moppe faktiskt. Ja, det var väl kanske bland de första mopparna man åkte egentligen. Och sen har jag en tvåväxlad motor till den där. Men den där ska jag ha en sån här saxonettmotor på, en automatmotor. Den här har jag faktiskt gjort eget kedjeskydd till. Det fattades på den här så jag kopierade en kompis här då. Alltså det är inte värsta skicket på det, det är ingen synd om så det får duga. Men den var inte så lätt att göra den här faktiskt, måste jag erkänna. Med den här bulan, den här tog jag en jättestor dank och så pressade jag den i plåten. Och skar ut här för, ja det är sån här lås i bakvaggen, stötdämparen och skruvinfästningen. Sen är den faktiskt lite vinklad där också. För att annars så tar det i kedjan va. Ja men det är kul att knacka fram lite grejer själv så här. Det är roligt med plåt och svets och det går, bara man inte ger sig direkt liksom. Så där kan man ju vara va. Och du har mycket delar här? Ja men det finns lite grann. Men det blir ju så, ibland när man köper något på en annons då är det någon som säljer allt eller inget. Och så börjar man en grej, eller två utav det där va. Ja, då får man ju 10 på köpet, eller så får man inte köpa det alls. Men då kan man ju byta med varann och det är väl så vi har gjort då. Eller ja, oftast blir det, ja men jag plockar ihop en till liksom. Så är det. Men jag har ju fått köpa mycket
Det har varit någon syndappdel som jag vill ha, men då har det varit 70% saxdelar också. Så jag har några godbitar faktiskt i hyllarna som inte går att få tag på till sax. Och Golden Champion, det är också lite eftertrankt. Men jag kommer aldrig iväg på någon marknad. Men det är fel av mig att ha det liggande här. Det finns någon som behöver det. Och då kan man ringa mig och se vad det är för något. Nej, men det är inget bra att ha. Man ska inte spara på det. Det är alltid någon som behöver något. Jag har ju varit i samma sits själv. Och det vet folk som, nej, de vill inte sälja, bara, det bara ligger liksom. Och det är bättre att de får nytta av det och göra ordning det istället. Så att man väcker liv i ett gammalt objekt igen. Det tycker jag är kul. Men vad är det där för motor då? Jo, du, det där är en Syndapp KS125-motor. Det var det i alla fall. Jag har då lämnat bort det här till en god vän till mig. Hasse Nilsten på Blenko, han är jätteduktig på Syndapp. Det är hans nisch liksom. Eller han är duktig på mycket, men han brukar göra ordning alla mina motorer. Han litar på. Och då, den här är borrad till 175 kubik. Oj då. Och så sitter det en kavavev och kavakolv. Och toppen är förbränningsrummet ombyggt till ett modernt sätt. Syndapp hade lite konstigt förbränningsrum. Plus att de sprack jämt i gängarna där till tändstiftet. Så nu är det långgängat stift. Det var kortgängat tidigare i dem. Det varit något konstigt, så det sprack alltid så läckte det ut massa olja. Och ja, den här motorn är i princip helt ny inuti. Jag har samlat på mig nya delar. Sen är det kokosantändsystem, då, de här moderna 12 volts. Så den här ska bli lite rolig att få testa. Jag har inte hittat någon riktig förgasare till den, men det här, ser du, kolla insuget här för att säga. Det är bra mycket större än original då, liksom. Och det roligaste av allt är ju det, blockhalven här. Du vet, vissa märkte ju sina, det är någon som var född 63, 12, 18. Och det är ett personnummer här. Den här motorn fick jag köpa av en arbetskamrat som hade köpt den sen i sin tur från Sollentuna bildemontering för kanske 80-talet. Så den här legat i garaget och bara skrotat. Men det är lite kul, för jag har även en gammal cylinder. Jag kommer inte ihåg vilken det är, men det är samma där. Där har de stansat in personnummer i cylinderfoten där liksom. Det var ju så man märkte den, för alla Syndapp har varit i stulna. Eftersom alla ville ha dem så. Alla har varit i stulna i princip. Så fort de bara kom ut på gatan. Så då märkte de ju alltid. Jag har varit också av med Syndapp. Fick du igen den då? Nej, inte den inte. Men ja, det var bara upp och skruva. I förrådet hade man ju alltid två eller tre till som man kunde skruva ihop. Alltså. Hör du, vilka roliga mopeder. Ja, men du, det är lite dåligt väder nu. Annars hade vi kunnat stucka ut och kört en repa. Men det kanske vi kan ta nästa gång du vill komma. Så kan du få se en annan moppe jag byggt om. En liten mini-Syndapp. Eller mini och mini, men mindre variant. Det finns bara ett exemplar i världen av den. Det gör jag gärna. Tusen tack för att du har tagit dig tid. Ja, det var bara ett nöje. Mm. Du är välkommen tillbaks. Säger vi på återseende då? Ja, det gör vi. Hej på det. Hej på det. Hej.